Amerika. Herrens frid, mina älskade. Med Guds nåd och hjälp idag kommer vi att förkunna Herrens ord här i Växjö, i Storgatan heter det. Vi kommer predika sanningen. Och sanningen kommer göra människor som tar emot sanningen fria. Och Jesus är sanningen. Halleluja. Hallå, hallå, hallå. God dag, god dag. Mina dyrbara. Varför säger man mina dyrbara till er? För att priset som betalades för lösningen till var och en på korset när Jesus för mer än 2000 år sedan blev korsfäst, det var en mäktig pris. Det var en dyrbar pris när hans blod rann för varje syndare på vår jord. För Johannes 3:16 säger så här: ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödda son, så att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Kärleken som kommer från Gud har en definition. Kärlek är inte bara kärlek. Den sanna kärleken från Gud, den är ovillkorlig, oföränderlig. Den är evig. Denna kärleken lät Gud komma i mänskligt gestalt och offra sig själv på korset, så att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Vad betyder gå förlorad? Det betyder att hamna i evig eld av svavel och skön som brinner. För syndaren kan inte komma in i himmelriket, mina vänner. Vi har syndat emot Gud. Vi alla har haft, och många av oss har än idag, ett uppror emot Gud. Vad kallar man en person som tar någonting som inte tillhör honom eller henne? När man tar något? Tjuv! Vad kallar man någon enligt Guds lag som tittar på en annan kvinna med begär och lust? Jesus säger, han har redan begått äktenskapsbrott. Det står, du ska inte drapa. Du ska inte hava någon annan vid sidan om mig. Och vi alla har brutit mot Guds lag och förtjänar evig eld och Guds rättvisa dom. Men Gud som älskar oss med mäktig kärlek, med ofattbar kärlek, han valde att komma i mänskligt gestalt för att ta vår dom och vår börda och konsekvensen för våra synder på korset, så att vi kan få en chans att vända om från vår onda natur och onda vägar att leva och följa, och egoistiskhet och självcentrering. Därför Jesus sa så här: jag har kommit för att ge mitt liv till lösen för många. Jesus är vägen, sanningen och livet, står i 14, kapitel 14, vers 6. Kapitel 14, vers 6. Jesus sa, jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern förutom genom mig. Jesus sa så här: om ni inte tror att jag är, kommer ni att dö i era synder. Gud är helig, mina vänner. Vägen till Gud är inte genom religion. Vägen till Gud är inte genom goda handlingar. Vägen till Gud är genom att komma med ett förkrossad anda och hjärta och bekänna sina synder. Och erkänna sina synder och vända om. Det här är den enda vägen att man blir räddad. För Gud vill inte att en enda människa på vår jord ska gå förlorad utan ha evigt liv. Få förlåtelse och nåd och kärlek och meningen med livet. Jesus sa så här: det här är synden att de inte tror på mig. Det står i Bibeln att ljuset kom till världen, men de som i världen älskade mörkret mer än ljuset, för deras gärningar var onda. Min vän, Jesus har öppnat sina armar genom korset, blev spikat och korsfäst för mer än 2000 år sedan för dig och mig. För att vi ska inte gå förlorad. För att vi ska få förlåtelse och nåd och kärlek och befrielse och försoning med Gud. Jesus kom inte med religion. Det finns många religioner. Om vi tror på religioner, då tror vi att det finns många gudar. Det finns inte många gudar. Jesus sa, den som har sett mig har sett Fader. Jag och Fader är ett. Jesus sa att han är Gud och Herren. Han har all makt, och alla som sa att Jesus är inte Gud, de är falska sändebud och falska profeter som skulle träda efter honom enligt kapitel 24 i Matteus evangeliet, och de skulle vilseleda många. Att inte tro på Jesus, det är att fortsätta att leva i egoistiskhet och själviskhet.
Det är att fortsätta att leva bunden av synd och begär. Och detta kommer att leda dig, min vän, till evig eld. Men Jesus älskar dig. Därför har vi åkt ända från Stockholm till er som är bosatta i Växjö. För att vi vill säga till er att ni kan bli räddade. Att man kan bli pånyttfödd genom dopet i Fadern och Sonen och Heliga Andes namn. Genom att du vänder om från dina synder och tar emot Jesus. Du blir räddad. Du blir fri. Du får ett evigt liv med Gud. Och gemenskap med Gud, det börjar härifrån. Det börjar inte efter döden. För Jesus sa, om ni dör i era synder, ni kommer att dö i era synder om ni inte tror att jag är, sa Jesus. Vad betyder jag är? Han är Yahweh. Han är skaparen av himmel och jord och den enda som kan rädda. Han är den enda som kan förlåta dina synder, min vän. Läka dina sår. Befria dig. Och förlossa dig från självmordstankar, ångest, hat, rädsla och bitterhet. Jag blev fri för mer än 13 år sedan. Från alkohol, droger, självmordstankar, ångest, depression, rökning. Jag blev fri från sexuell omoral. Jag blev totalt förvandlad. Jag blev en ny skapelse när Jesus kom in i mitt hjärta. Han befriade mig. Och han, du har ingenting att säga här. För du har ingenting att säga till oss här. Du har ingenting att säga till oss. Du kommer inte göra. Nej, det gör du inte. Det kommer inte du göra. För du har en medlem i det. Förstår du? Du har ingenting att säga här. Du är inte polis. Hänger du med? Så gå sköt ditt jobb. Så som jag säger till er, mina vänner. Bibeln säger så här. I Guds ord om vad synd är. Och varför Guds vrede kan uppenbara sig över människor. I kapitel 1, vers 18 i Romarbrevet. Det står så här, Guds vrede är uppenbarat från himmelen över all ogodaktighet och orättfärdighet hos människor. Som i orättfärdighet undertrycker sanningen, det man kan veta om Gud är uppenbarat bland dem eftersom Gud har uppenbarat det för dem. Ända från världens skapelse syns och uppfattas hans osynliga egenskaper, hans eviga makt och hans gudomliga natur genom det verk han har skapat. Därför är de utan ursäkt, trots att de kände till Gud. Prisade de honom inte som Gud, eller tackade honom, utan de förblindades av sina falska föreställningar så att mörkret sänkte sig över deras oförståndiga hjärtan. De påstod att de var visa, men de blev till dårar och bytte ut den odödliga gudens härlighet mot bilder av dödliga människor och fåglar, fyrfota djur, klärdjur. Därför utlämnade Gud dem åt deras hjärtas begär så att de orenade och förnedrade sina kroppar med varandra. De bytte ut Guds sanning mot lögnen och dyrkade och tjänade det som är skapat istället för skaparen, han som är välsignad i evighet. Amen. Därför utlämnade Gud dem åt förnedrande lidelse. Deras kvinnor bytte ut det naturliga omgänget mot det som är onaturligt. På samma sätt lämnade männen det naturliga omgänget med kvinnan och upptändes av begär till varandra. Männen gjorde skamliga saker med män och fick sin rättvisa straff för deras villovarelse. Eftersom att de inte satte värde på kunskap om Gud, utlämnade Gud dem åt ett ovärdigt sinnelag så att de gjorde sådant som man inte får göras. De har blivit uppfyllda av all slags orättfärdighet, ondska, girighet och elakhet. De är fulla av avund, modlöst, stridlistnad, svek och illvilja. De skvallrar och förtalar. De hatar Gud och brukar våld. De skrävlar och skryter. De är påhittiga i det onda och olidiga mot sina föräldrar. Vettlösa, trolösa, kärlekslösa, hjärtlösa. De känner mycket väl till Guds rättvisa dom att de som handlar så förtjänar döden. Ändå gör de sådant och de samtycker dessutom till andra att de ska göra så. Öppna till mig första Korinthierbrevet. Första Korinthierbrevet kapitel 6, vers 9 och 10. Mina vänner, vi har ett fallande natur, ett syndig natur.
Och Jesus tog straffet för våra synder på korset, inte för att vi ska fortsätta att leva i synd, utan för att vi ska omvända oss från våra synder och bli pånyttfödda. Vi kan inte komma in i Guds eviga rike med våra syndiga natur. Vi måste bli pånyttfödda. Och det blir vi genom att bekänna att Jesus är Herren över himmel och jord, och han är skaparen som kom i mänskligt gestalt. Och han blev korsfäst. På korset blev han korsfäst och dog för oss. Och han uppstod på den tredje dagen. För Bibeln säger, om du tror av hela ditt hjärta att Jesus är Herren över himmel och jord, han har uppstått på den tredje dagen, du blir frälst, du blir räddad. Bibeln säger så här i 1 Korinthierbrevet kapitel 6, vers 9 och 10. Vet ni inte att orättfärdiga inte ska få arva Guds rike? Bedra inte er själva, varken sexuellt omoraliska eller avgudadyrkare, varken äktenskapsbrytare eller de som utövar homosexualitet, eller som låter sig utnyttjas för sådant, varken tjuvar eller giriga, varken drinkare, förtalare eller utsugare, ska arva Guds rike. Gud i sin natur, han är helig. Öppna till mig kapitel 5 i Galatiabrevet kapitel 5. Jag tycker inte alls det här. Gud, det kan du tycka. Du har rätt att tycka det. Jo, det kan jag göra. Vi har religionsfrihet. Vi gör inte det. Vi predikar Guds ord. Det är ingen diskriminering. Det ja. Inte bara detta, det är synd. Drinkare är synd. Att ta droger är synd. Att ljuga är en synd. Och ingen synd kan arva Guds rike. Ja, men vi bor faktiskt i Sverige. Här finns ja. Diskrimineringslagar. Det finns lagar också för religionsfrihet, min vän. Ja, men det ger inte rätten att skrika ut homofobiska det, saker. Du är jesofob. Vi är inte homofob. Jag bryr mig inte om varken Jesus eller dig. Ja. Men jag vill inte att men varför står du här? Du behöver inte stå framför oss. Homosexuella är fel. De lever i synd och vi predikar sanningen. Så står det i Galatiabrevet kapitel 5. Galatiabrevet kapitel 5. Från vers 19. Köttets gärningar är uppenbara. Sexuell omoral, orenhet, orger. Avgudadyrka, okultismen. Fientligskap, gräl, avund, vredesutbrott. Själviskhet, splittringar, irrläror, illvilja, fylleri, vilda fester och annat sådant. Jag säger er i förväg vad jag har redan sagt. De som lever så ska inte arva Guds rike. Det betyder att man hamnar i evig eld. Vem än du är, du har fri vilja att göra vad du vill. Du har fri vilja att fortsätta och synda om du vill. Och du har fri vilja till att ta ett klokt beslut och vända om från dina synder. Vända om till Jesus och ta emot den heliga ande. Och bli döpt. Och bli räddad. Bli helgad. Bli befriad. För Jesus älskar dig, min vän. Jesus Kristus har inte skapat helvetet för människor. Jesus har skapat helvetet för onda änglar och Lucifer som har avfallit. Men genom ditt förstockade hjärta och hårda nacken, att du fortsätter att leva i synd, du kommer att hamna i evig eld om du inte vänder om från dina synder. De som kommer att vara i helvetet är inte de som Jesus Kristus inte ville ha. Utan det är tvärtom. Det är de som inte ville ha Jesus Kristus. Det är de som ville fortsätta att synda och följa sina onda natur och lustor och begär. Som är ett uppror emot Gud. Jesus Kristus har all makt. Han har krossat djävulen. Han har krossat döden med sin uppståndelse. Namnet Jesus är över alla andra namn. Idag är frälsningens dag. Det står i Bibeln. Och kalla Herrens namn och du ska bli räddad. Hela lagen och profeterna vittnar i Bibeln om Jesus Kristus. Att var och en som tror på hans namn ska få förlåtelse. Och ska bli räddad och befriad. Herren Jesus har all makt. Han kan rädda dig och förlåta alla dina synder och befria dig. Men om du dör i dina synder, då är du utan ursäkt. För att du har hört och du har sett. Därför vi vittnar för er. För att vi älskar er. Vi vill inte att ni ska gå förlorade. Vi vill inte att onda andar ska fördärva er. Så att ni hamnar i evig eld. För djävulen hatar Gud och alla människor. Men människan är utan ursäkt. Utan ursäkt, varför då? För Jesus tog våra synder på korset. Jesus vill rädda oss. Det är därför det står om honom i 3:17 i Johannes evangeliet. Gud sände inte sin son till världen för att döma världen, utan för att frälsa världen genom honom. Det finns bara en enda väg till himmelen.
Vägen till himmelen är genom Jesus Kristus. Men helvetet har många vägar. Kom ihåg det här. Ni är utan ursäkt. För ni kommer inte kunna ha en ursäkt när ni står i domedagen framför Jesus Kristus. För var och en av er hör. Hör, ni hör, ni som har öron att höra, hör. Gud älskar er och han vill rädda er och han vill befria er och förlåta era synder. Men genom att ni väljer att fortsätta och synda mot Gud som är helig, som är allsmäktig, han är full av nåd, han vill förbarma sig över var och en av er. Då drar ni förbannelse över era liv ännu mer. För corona är ingenting. En av de slagen som kommer att komma över jorden, säger Uppenbarelseboken, 20% av mänskligheten kommer att dö. 20% av mänskligheten kommer att dö. Detta är tecken på att domedagen är nära. Det ska bli slag från ena plats till andra. Rike ska resa sig mot andra rike. Och det ska bli hungersnöd och utbärvningar. Och Jesus sa, det här är bara början. Det är på grund av ondskan av mänskligheten och synden emot Gud som är helig. Jesus har all makt. Gud kommer aldrig bortse från sin rättvisa. Han kommer aldrig bortse från sin väg. Har du tillstånd att filma? Det här är en allmän plats bakgrunden. Det är en allmän nej, plats. Nej, men har han tillstånd att filma? Ja, men gått nära för honom. Han har nej, men jag frågar. Det är en allmän plats det här. Jag frågar. Ja, men bakgrunden. Har han tillstånd att filma? Bakgrunden. Alla har. Bakgrunden. Alla har inte tillstånd att filma. Har du hört om GDPR? Det är allmän plats. Så, mina vänner. Tillstånd. Har du tillstånd att filma? Så jag fortsätter att säga det här. Jesus har besegrat döden. Jesus har besegrat djävulen genom korset. Vi har ingen ursäkt. Om vi fortsätter i våra synder, då väljer vi att säga till Gud, vi ska fortsätta att hata dig och att vara egoistiska och själviska och följa våra onda natur och njutningar. Och detta är inte bra för var och en av oss. För det finns en sann mening med livet. Det finns sann förlåtelse, sann befrielse, sann kärlek som kommer från Gud. Guds kärlek har en... Ni kan inte spärka, kan ni vara lyssna på hatten, grabbar? Fan, folk sitter här och har respekt för Jesus och allihopa. Ja. Bara, så, bara... Var ska vi gå, bror? Vi har rätt att tala, bror. Jag kan säga det. Nej, jag pratar lugnare. 100%. Ja. Jag har rätt att tala. Och jag håller med 100%. Jag bara ser gästerna och ser... Men hur kan du hålla med mig och samtidigt gå emot budskapet? Men jag... Det här är... Nåden är ingenting som vi förtjänar. Nåden är en gratis gåva. Nåden från Gud, det är en oförtjänt favör. Det är en ofattbar gåva. För Jesus vill inte att en enda människa ska gå förlorad, mina vänner. Han vill rädda oss. Han vill förlåta våra synder. Märker ni hur andra människor vill inte att ni ska höra budskapet? Vet ni varför? För de har onda andar. De är besatta. De vill inte att människan ska bli räddad. De vill ge er alkohol och bli rika på att ni ska gå under. Och det är en avgudadyrka. Drinkeri och kärleken till pengar också. Det är grunden till all ondska. Men vi är här för att vi vill säga till er att Jesus älskar er, mina vänner. Och vi har tillit på att det finns själar som vill vända om. För Jesus vill rädda dig. Han vill hela dina sår. Han vill förlåta alla dina synder. Jesus vill inte att du ska gå förlorad. Tänk efter, mina vänner. Kristi församling håller sig till Guds ord. Från första Moseboken till Uppenbarelseboken. Man kan inte ta bort från Guds ord i Bibeln lite läger. För Herren sa, den som tar bort, jag ska ta bort hans namn från livets ord. Och den som tillägger kommer till lägga slag på dem. Gud är helig i sin natur. Och om inte du som hör mig idag vänder om från dina synder. Och låter Jesus rädda dig och förlåta dig. Och befria dig från synden och djävulens makt. Och du dör i din synd, du kommer hamna i evig eld och valet i ditt. Amen. Vägen är smal som leder till livet. Smal är den och bred är den vägen som leder till fördärvet.
Alla andra vägar är det som leder till fördärvet. Vad är fördärvet? Alla människor vet att de inte är en slump. Alla undrar över meningen med livet och alla undrar vad händer efter jag dör. Jesus kom och betalade priset för att du inte ska gå evigt förlorad, min vän. Evigt förlorad. Vad spelar det för roll? Ingenting annat kommer spela roll än om du tagit emot frälsningen. Den som Jesus betalt ett ofattbart pris för att du ska få. Gud vill ge dig frälsningen. Han vill förlåta. Han vill rädda dig. Han vill ge dig meningen med livet. Men Bibeln talar också om att människor älskade mörkret mer än ljuset. Du har fått en fri vilja. Med den här fria viljan väljer du att fortsätta tro på lögn. Eller ta emot sanningen och bli räddad. Sanningen har ett namn, Jesus Kristus. Och Gud valde själv att ta mänsklig gestalt och offra sig på korset för dig och mig. Men för dig som inte läst Bibeln, du som inte öppnat böckernas bok, visste du att den innehåller 333 profetiska tilltal om vem Jesus skulle komma och vara, hans gudomlighet. Jesus uppfyllde flertalet av de här redan när han kom första gången. Han berättade i förtid flera hundra år innan han kom att han skulle komma, att människor inte skulle tro att han var den han sa att han var, att han skulle dö på korset, att han skulle uppstå, född av en oskuld. Han kom för att se till att du får någonting som du inte är förtjänt av. Räddning. När du tar emot det Jesus gjort för dig på korset, då blir du en ny skapelse. Bibeln säger att för var och en som tog emot honom så gav Gud rätten att bli Guds barn. De som tror på hans namn. Hans namn är Jesus Kristus. Och han har betalt priset. Han har själv låtit sin kropp bli bruten. Hans blod har runnit för dig. Tro inte att det inte har sett ut så här tidigare. Världen har en gång legat dränkt i vatten. Då var de bara 8 stycken som blev räddade. Tro inte att Noah inte varnade dem för att det skulle ske. Han varnade. Gud varnade genom Noah. Liksom Gud alltid har varnat genom sina profeter. Och alltid har det upprepat samma sak. Människan har fått en fri vilja att ta emot sanningen eller förkasta den. Att älska mörkret eller älska ljuset. Du väljer, min vän. Du väljer, för alla vet att Gud finns. Alla vet att Gud finns. Frågan är bara om du tar emot sanningen i tro eller om du fortsätter att förneka den i orättfärdighet. Jag har inte alltid varit frälst. 2 år sedan jag blev frälst. Jag gick ner på mina knän efter att ha lyssnat på vittnesbörder om hur människor kom till tro. De berättade att de hade fått en relation med vår Gud, med Jesus Kristus. Första gången jag hörde det trodde jag att de var tokiga. Men när du har hört personer berätta om och om igen att de fått en relation med vår Gud, då gick jag till slut ner på mina knän och bad att han skulle visa sig. Jag sa: Jesus, jag tror att du är Herre. Snälla, visa dig. Jag är beredd att gå halva vägen. 24 timmar senare, jag satt på min säng och från ingenstans så uppenbarade han har dött på korset. Han visade sig i en flash och jag fick en mening i huvudet. Gud är kärlek. Sen dess
har jag haft en relation med Jesus. För det är det här som kommer spela roll i slutändan. Om du har en relation med Gud. För Gud är en personlig Gud. Han har format dig i livmodern. Det är han som har en plan för ditt liv. Som sagt, alla undrar över meningen med livet. Och det är ju för att det finns en mening med livet. Men du tar emot sanningen eller du förkastar den. Men var vis för att Jesus älskar dig. Gud har en sån ofattbar kärlek för alla människor. Det är därför vi är ute och predikar. För att det finns ju ett svar. Det finns ju ett botemedel. Det finns ju någonting som är värt mer än allting annat i den här världen. Den eviga tillståndet i kärlek som du också kommer få när du tar emot Jesus. Du kommer bli en ny skapelse. Du kommer att börja avsky det du tidigare älskade. Och börja älska det du tidigare hatade. Det här är Gud. Han är alfa och omega, början och slutet. Han har skapat himmel och jord. Alla kan se med blotta ögat att allt är skapat. Att människan inte är en slump. Som sagt, alla vet att Gud finns. Frågan är bara, väljer du att fortsätta förtrycka sanningen eller väljer du att vända om och ta emot det Jesus gjort för dig på korset? Som sagt, vi har inte alltid varit kristna. Vi har fått mötet med Jesus och han förnyar, förändrar, räddar, upprättar och gör dig till det du aldrig var menad att vara. Skapad i Guds avbild. Ett tempel för vår heliga Gud. Och han kommer att döma människan till evig eld om du inte vänder om. För han har tagit straffet. Han har betalt priset för att rädda din själ. Nu är det bara upp till dig. Med din fria vilja väljer du. Vänd om och ta emot honom. Få relationen med Gud och få sanningen. För det är sanningens ande som kommer ta sin boning i dig. Välj vist. Välj klokt. Släpp det du har och förstå att Gud älskar dig och han vill ge dig meningen. Gud välsigne dig som har lyssnat. Amen. Jesus älskar dig, vännen. Varsågod. Va? Vad är det för kyrka? Olika församling, det är vi som klarar sig till staten. Okay. Ja, jag är katolik, så... Lever du i gemenskap med Herren? Så gott det går. Jag borde kunna bättre. Genom att öppna sitt hjärta för honom och låta hans ord bara forma dig. Säg bara, jag vill ha gemenskap med dig, jag vill följa dig. Jag kan inte göra det här av min egen hand. Jag vill förvandlas, befria mig. Kom in i mitt hjärta och ta över mig, Kristus. När du säger det här av hela ditt hjärta så kommer han lösa dig. Kan vi be med dig? Jag har tyvärr jättebråttom just nu. Men... Okej, okay. Var välsignad min vän och tack för att du stannade och talade. Detsamma. Ha det gott. Ska vi ta vad heter det på sen så att man kan... Halleluja. Då akta så att du inte ramlar för du går ju förbi den. Vi kommer att... Va? Precis. Det kommer vi att göra. Jag vet, jag förstår det. Ingen förlåt han bara liksom bara såhär. Så, du behöver inte ta med dem liksom i såhär när de gör sådär, det är okej. Okay. Filma inte honom bara liksom så det inte. Halleluja, amen. Åh, Gud är trofast, Herren är mäktig Gud. Herren verkar på så många sätt som vi inte har en aning om. Men samtidigt ser vi att han verkar. Herren är god och Herren älskar människor. Det är därför vi är ute för att han vill rädda. Jag menar det. Amen.
Jag lovar dig, jag menar det när jag gör så här. Vi har kärlek till er. Gud är min vittne, vi har kärlek till dig. Och till var och en här. Ha? Jag lovar dig. Tack, habibi. Tack. Ska vi köra så här då? Bara raka så kan vi ta hand om båsen, va? Hur var det? Så, halleluja. Så, Växjö. Vi ser tecken från ena till andra plats. Vi ser tecken från ena till andra plats. Herren Jesus har berättat om detta i Matteus 24. Han har berättat vad som händer efter honom, att han ska bli... Att det ska bli ljudbävningar, det ska bli hungersnöd. Och han berättade att i sista tiden det kommer komma skändliga. Och de kommer att håna. Och de kommer inte att tro på budskapet. Och han sa, denna förkunnelsen av evangeliet ska sprida sig över hela jorden och överallt. Och då ska slutet komma. Då ska vad? Slutet komma. För en dag, min vän, du kommer att stå inför Gud. Den allsmäktige, han är alfa och omega, han har all makt, hans namn är Jesus Kristus. Han har all makt, Jesus Kristus är den enda som kan förlåta och rädda och befria och förlossa från onda andar och från synden och från hat och bitterhet och slaveri. Det finns bara en enda väg till himmelen och det sker genom Jesus Kristus. Helvete har många vägar. Och det är många som vandrar på dessa vägar. Men himmelen har en enda väg. Vet du att Jesus, för att han skulle kunna rädda oss och ge oss förlåtelse och nåd och befrielse, vad han gjorde? Han kom i mänskligt gestalt för mer än 2000 år sedan. Jesus blev korsfäst för att vi skulle kunna bli räddad. För att vi skulle kunna få förlåtelse och nåd och försoning med Gud. Det finns ingen religion som kan rädda människor. Religion gör dig som en robot. Den låter dig att tro att du är bättre än ena och andra. Religionen kommer inte från Gud. Gud själv kom till oss för att vi ska ha gemenskap och räddningen. Jesus har all makt. Ar-Rabb Yesua huwa at-tariq wal-haq wal-hayat. Ar-Rabb Yesua huwa at-tariq wal-haq wal-hayat. Laysa ahad yadkhul ila as-samaa' illa bir-Rabb Yesua. Jesus har all makt. Han är vägen och sanningen och livet. Ingen kommer att komma in i himmelriket om man inte tar emot Jesus Kristus. Jesus är den som har gett sig till lösen för oss på korset, mina vänner. För att vi skulle få förlåtelse. För att vi skulle få nåd. För att vi skulle få räddning och försoning. Kristus betalade priset på korset. Jesus kom inte med religion. Jesus kom med försoning. Han gav sig till lösen för var och en av oss. För att han är den enda sanna levande skaparen som har all makt till att ge förlåtelse. Gud är rättvis. Om han går med oss efter hans rättvisa, då blir vi dömda med eviga eld. Men han valde att den här rättvisan skulle skippas på vad? På korset. För att du och jag ska bli försonad med Gud. Kristus blev korsfäst för dig och mig. Tog min och din plats. Han tog vår plats för han vill rädda oss. Han vill förlåta oss. För mer än 13 år sedan, mina vänner, jag satt inne i olika fängelser. Jag var kriminell. Jag var helt död, helt besatt, helt bunden. Jag hade full av hat och jag var bitter inombord. Jag tog droger och jag sålde droger. Jag var helt död. Jag var en promenerande lik. Det fanns ingen kärlek i mitt liv. Det var bara ilska och hat. Och jag var bunden av rädsla. Och min rädsla, den hade gömt sig bakom ilska och våld. Ingen alkohol kunde rädda mig. Ingen droger. Ingen religiositet. Ingenting. Ingen pengar. Jag hade pengar men jag kunde inte köpa frid. Jag kunde inte köpa glädje. Jag kunde inte... Du kan inte rädda dig själv från dina synder på grund av att du har pengar. Du kan inte muta Gud. Det funkar inte. Gud är helig. Därför Jesus tog våra synder på korset. Jesus tog min älskade vän, min och din plats.
För att vi skulle få liv och liv överflöd. För att vi ska inte hamna i evig eld. För Gud har inte skapat helvetet för dig och mig. Men genom att du förhärdar dig, du kan gå förlorad. Min vän, var försiktig. Jag ber dig, min älskade vän, var försiktig. För Kristus vill inte att du ska gå förlorad. Tänk lite grann och var klok och var vis. För efter döden, det är sent att ångra sig. Ingen ursäkt kommer att rädda dig och hjälpa dig. Ingen ångest kommer att kunna ta dig ur ett helvete som är i evighetens evighet. För helvete har en ingång, min vän, den har inte en utgång. Och Kristus vill rädda dig. Jesus vill ge dig kärlek och förlåtelse och nåd. Låt han förbarma sig över dig. Och kalla Herrens namn, min vän. Prata med Jesus. Spelar ingen roll var du kommer ifrån. Spelar ingen roll vem du än är. Var du född någonstans. Eller vilken tradition. Eller vilken bakgrund. Eller hudfärg. Eller språk du har. Du kan bli räddad. Du kan bli frälst. Du kan bli fri. Och kalla Herrens namn Jesus Kristus. Hans namn är över alla andra namn. Det finns ingen andra gudar. Det finns inte. Det finns andra onda andar. Men Gud, hans namn är Jesus, Yeshua HaMashiach. Hans namn betyder Gud frälsar. Han är Yahweh. Han är den enda vägen till himmelen. Och vet du hur han öppnade vägen till himmelen för dig och mig? Genom hans korsfästelse. Genom hans blod som rann på korset för dig och mig. Ingen har kunnat och ingen kommer att kunna älska dig lika mycket som Jesus Kristus. Och Jesus Kristus, min vän, är inte en vanlig god person. Eller en vanlig sändebud eller en profet som vissa påstår eller vis man. Han är självaste Gud och Herren. Han har all makt. Jesus är Gud och skaparen. Alla som säger att Jesus är inte Gud, de är sända av djävulen. För Jesus sa i Bibeln, den som har sett mig har sett fader. Jag och fader är ett. Jesus sa, jag kom ner från himmelen för att rädda det som har gått förlorat. Vem är sanningen? Bara Gud. Vem är livet? Bara Gud. I kapitel 14, vers 6 i Johannes, Jesus sa, jag är livet. Jag är sanningen. Vem ska du följa? Dig själv? Falska lärare och profeter som trädde efter Kristus. Som han profeterade och berättade om i kapitel 24 i Matteus evangeliet. Eller ska du följa dig själv? Eller du ska försöka vara en god person? Vi alla har syndat och gått miste om härligheten från Gud. Men Gud vill ha dig, min älskade. Gud vill inte att du ska gå förlorad. Trots att vi är så trotsiga emot Gud. Upproriska. Och vi hatar honom. Och vi är så själviska och självcentrerade. Så kom Gud med sin kärlek till oss. För 5:8 i Romarbrevet, det står, Gud bevisade sin kärlek till oss. Medan vi ännu är syndare, Kristus dog för oss. Men han dog inte bara. Han har uppstått från de döda. Jesus är en levande konung och herre och Gud. Halleluja. Och han lever i evighetens evighet. Än idag han kan hela och förlåta och befria och förlossa. Och han krossar varenda kedja och böja från ditt liv. Och skapar dig på nytt. Och han kan ta bort din börda. För att han tog den på korset. I den sekunden du ropar till Jesus Kristus och ber om förlåtelse för alla dina synder. Han räddar dig. Han tar emot dig. Be Jesus att komma in i ditt hjärta. Och befria dig. För att en dag du kommer du dö. Din kropp kommer lägga sig under jorden. Men din själ och ande, den kan inte dö. Din själ och ande kan inte dö. Det kan hamna i evig eld. Och det vill inte Jesus, för att han älskar dig. Jesus älskar dig, min vän. Och han kan rädda dig. Han kan befria dig. Och oavsett vad du går igenom. Han kan lyfta dig och han kan möta dig där du är. För Jesus har all makt. Amen. Har du engelsk bibel där? Yes, I have an English. Wait.
Just a second. I'm gonna get it for you. I repented, I turned to him, and 24 hours later, he, out of nowhere, just opened up that he had died on the cross, like a revelation that he had died on the cross. I get a flash where I see the Lord, and a sentence, God is love, which, and I have never read this in the Bible, but now when I read the Bible, it says, God is love, and he loves you, and he has a purpose for you, but we need to come to him and like pray, just talk to him. Yes. Okay. Had we not been? I think that he will bring from the car. He just run to the car, and the car is all over the. Okay. He will run back here to give him. Are you here? Are you vacation? Vacation. Yeah, here. Living here. Okay. Ah, okay. Okay. We didn't teach Swedish. It's difficult. Little. Yeah. Are you from India or from Bangladesh? India. India. Okay. Yeah, I have a few Indian, like two, three now, three that are from India in the church, back not in Stockholm. Not only in the church, it's India. There are many. And I usually one I used to listen to, Zach Ponan, he's from India, one of the main teachers that I listen to. So there are a lot of like born again Christians and in India too. Yeah. But have you read the Bible? You read some of the Bible, I've been to. Let me give them this one so they can have it. It's a word from the Bible. Yeah. But we have in India, if you want, we have Hindi there. I don't understand Hindi. Ah, okay. I speak another language. Okay. But do you have tracks in English? Really? Yeah. I can give you here. I have in my pocket. Okay, good. I have it here. Let me see here. I have too many. Because... You live in Bangkok? Yeah, I used to live here before, like 3 years, studied here. Yeah, and then I wasn't saved. So this was just, as I said, 2 years ago. And it's the same with all of my brothers. Like we didn't have a relationship with the Lord when we were born. Yeah. The Bible says that you need to be born again. Yes. So you become a new creation. You become what you're always meant to be, created in God's image. Are the church here or in Stockholm? No, we have in Stockholm, but when you want to go to the church who believe in Trinity, the Father, the Holy Spirit, and the Son. The Trinity is one God. It's God who is existing by himself always before everyone comes to educate everything, and he is
living by his spirit and he's talking by his word. That's what means Trinity. There is, let me see, I have here, there is a for sure here in, what is this? Don't open, unbelievable, you know. So, but there is churches here, I'm sure. Let me see. What is this? This cannot be possible. We don't have English. No. I can give a speech. Ah, du kan lite, va? Vi ska se. Jag förstår, ja. Åh, ja, ja, ja. Här. You see? Okay. There we have. Okay. Okay. Do you this want one? Two? Yeah. Here, I find it. Thank you. Can we just pray for you? Okay. Can you pray for them? Yeah, sure. Okay. Lord, we just thank you for this meeting with... What's your name? Karte. Karte. Selvi. Selvi. We just thank you in the name of Jesus. We bless them and we just pray that you come with your Holy Spirit and meet them and guide them and talk to them and fill them with the right thoughts, the ones that leads to you, to the relationship with you, that show them the love that you have for them and you are the truth, the way and the life and reveal your life to them. Thank you, Jesus. Amen. Lord, I just pray that you just pour your Holy Spirit upon them. The spirit of love and joy, the spirit of peace, the spirit of the truth. You was talking about that to your disciple. You will send the spirit. We pray for that spirit that will come in their hearts, in their life, and use them for your honor. In the name of Jesus Christ, amen. God bless you. Okay, God bless you. Thank you. God bless you. Thank you. Bye bye. Thank you for your time. Hallelujah. Tack bro. Fantastiskt. Tack. Hur mycket har vi? 50? 48 eller 49. Predikan i sanningen i församling. Vad sa du? Predikan i sanningen i församling. Alltid. Det gör ni. Från Romarbrevet 1:18 och uppåt. Och från första Korinthierbrevet. Halleluja. Predika hela sanningen. Halleluja. Gud välsigna dig, bror. Gud välsigna dig. Gud välsigna dig. Amen, habibi. Ska vi... Vänta. Ja, tack. Varsågod. Tar och ber så avslutar vi filmningen liksom. Det var, så att vi kan... det var mäktigt, vi tackar Gud för det här. Så bara, ja. Åh, Herre Jesus, vi bara tackar och prisar dig för att du är en god Gud. För att du är ständigt verksam. Herre, du vill att själar ska bli frälsta. Herre, vi ber för alla som har hört predikan, Herre, att du ska drabba dem. Krossa dessa stenhjärtan och ge dem ett hjärta av kött och blod. Herre, vi bara ber att du ska komma med din heliga ande. Vi ber att människorna ska bli frälsta, att de ska ta emot dig, att de ska få det nya livet. Att de ska bli vara i Kristus, i livet, i din frälsning. I Jesu namn. Amen. Herre, jag tackar för den här nåden för att vi har kunnat vara enade här tillsammans idag, Herre, här i Växjö, Herre. Vi ber att budskapet rör varenda människas hjärta, Herre. Jag ber att du vill välsigna dem, Herre, som kom emot oss, Herre, som vill inte att budskapet skulle höras, Gud. Men vem kan stoppa dig, Gud? Vem? Ingen kan stoppa dig, Herre, för du är helig och du är rättfärdig och du är full av kärlek och nåd och sanning, Herre. Ingen har makten över dig, Herre, för du har all makt, Jesus. Och jag ber, Herre, att du uppenbarar dig för dessa människor, Herre. Och tack för den här nåden, Gud. Amen. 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 Herre, jag tackar dig för idag, Jesus. Tack, Jesus, för allt du gör, Herre. Tack, Jesus, för att din heliga ande berör människor, Herre. Led dem till frälsning, Gud.
Tack Jesus för alla som har tagit emot ditt ord. Och led dem till frälsning, Gud. Jag ber i ditt heliga namn, Jesus. Amen. Vi tackar vår Gud för hans nåd och hans heliga ande som verkar genom vår svaghet, min älskade. Av hela mitt hjärta jag tackar vår Herre Jesus Kristus för mina älskade syskon, och inte bara de som är här, utan som är över hela jorden. För Herren håller sin församling mäktigt, och han kommer så småningom att hämta sin församling. Det första gången du ser mig och du inte är med i kanalen, få med kanalen. Tryck på klockan så att du får allting som och det sänds till dig, min vän. Om du inte har tagit emot Jesus, jag uppmuntrar dig till att öppna ditt hjärta för Jesus. För Jesus älskar dig, min vän. Jesus vill inte att du ska gå förlorad. Jesus vill ge dig kärlek och frid och glädje och nåd. Du gör detta genom att be till honom. Säg bara som det är. Öppna bara ditt hjärta för honom och ta emot honom. Han vill rädda dig. Han vill ge dig liv och liv överflöd. För Jesus Kristus älskar dig. Han är inte emot dig. Han är inte mot oss och inte mot någon. Kristus hatar våra synder och inte oss. Därför han tog vår synd på korset. För att genom att vi vänder om till honom och blir pånytt för att bli döpta i Faderns, Son och Helige Andes namn. Vi ska bli räddade och få försoning med Gud. Med vår treenige Gud, Fadern och Sonen och Helige Ande. Mina älskade, som jag alltid brukar säga till er, Guds folk. Var beredda, var inte rädda. Var ivriga i bönen. Må Herren välsigna er och beskydda er. Och bevara er vad än ni är. Fortsätt att be för oss. Och be för att Herrens ord ska sprida sig. Och att namnet Jesus Kristus ska bli ärad och förhärligat. För att vi söker inte vår ära. Vi söker Herrens ära. Och vi ger honom all ära. För att vi har lämnat hela världen. Och allt. Och vi följer Herren Jesus. Som har lämnat sig själv på korset för vår skull. Det är därför vi lämnar allt och följer honom. För vi älskar honom. Han har räddat oss. Han har friköpt oss genom sitt dyrbara blod på korset. Må Herren Jesus frid och glädje och nåd och välsignelse vara med er allihop. I Jesu namn. Amen, amen.